Hur skångar en slik kapping för sig som är det? Kapping gång för sig att föraren hunden han stämt vid en pela. Och så vidare säger sig ut en annan pela som i Hesförn är det en ölla stotterband som är kanske 40 meter, men annars blir det vara uppe i 300 meter. Och så ska han få räcka sägen till sån och så beinar linjer som är möjligt. Så han finns ju sägen till sån och så går linjer som möjligt. Det är två poster ute som man ska räcka i jöknon. Så ska det in i rattarna. Och så det finns ju sägen i rattarna och det kan ofta vara öliga tropult. Det att man brukar nekva troje på det. Och så finns det sägen i rattarna, går poster i attor. Det gör vi gott nog inte det, men det gör man vanligt. Så tar man sägen utåt och så är det en tvåmon som är mäster. Här ska det vara ena från. Man kallar det sinkla. Och då det finns ju henne från och visst att du har kontroll till ärende. Tar man är man liv. Så och i det har banan stått så vet jag brukar 20 minuter till banan, men vanligt är det man brukar 15 minuter till. Och det här var alla öna flöjter och att de håller sig. Vad är det just han tar flöjtan kan vi hunden? Nej, hon kan och jag är öliga snällt alltså. Det är hon. Och man vet hon också tulja att reagera på dessa flöjterna. Och så börjar man spekla på träna först via säga vi hunden att han ska till höger eller vänster och alla flesta brukar ta enska kommandona. Och så då man finns det att sitta ordentligt. Att man hunden vet akkurat att du säger till vänster och så fel vänster och till höger och så fel höger. Så lägger det så flöjtar det där fyra säger till höger och så flyt och så gör det en ton till höger. Och så färdar runt på vägen och till vänster på samma sätt. Och heter hundar här via fjäll? Ja, det är det. Det säger det inte då att vi har varit näck fler låtar till dessa kappisarna. Och det var så att det verkligen blev så öliga gott att det vikskiftet att och det blir mjörst till lunch nu så att fler i förna fjäll nu. Hur snäck hundar är annars vidare? Det är 14 hundar vi. Så det kunde vara sagt för fler. Det är inte bara ett sinnäck, det är alla där som vill vara kappas vi har blivit nummer 1. Vill vara i toppen. Det brukar helt och medtellande vad du. Och inte att hundarna är helt ena standande i fjäll. Helt ena standande alltså.